grabba vars pappor borde assa på sig kondom. Alla kan gå hem, är kul att ni kom. Och vad ska du göra åt saken? Jag ska ringa din pappa, mannen. Jag kommer ringa när han kommer slå sönder. Ja, jag kan... thing with her life. My view of a... alltså grejen med den här snubben, han är så jävla toxic och har så konstiga takes. Så här, han är typ så här, åkt fast för så här människosmuggling och grejer typ. Alltså han är super läskig och kriminell typ. Tja, mitt namn är Anis Don Demina och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Körda! Och nu kanske ni tänker, Anis, det är söndag. Vart är Berus? Men Berus var tvungen att åka till Spanien den här veckan. Så tyvärr så kommer inte vi det kommer någon söndags video med honom. Men vi ska reagera på TikTok idag. För det har vi inte gjort på ett tag och det är typ det roligaste jag vet. Och inte nog med det, så vill jag också säga att från och med nästa vecka så kommer det komma en TV-program som jag och Berus har reagerat på många gånger. Som är tillbaka och vi är jävligt taggade på det. Så prenumerera på kanalen om ni inte har. Och då kanske ni tänker, men Anis, varför är ni inte på kontoret? Och det är för att det är Stockholm Marathon. Och det var helt omöjligt att ta sig till kontoret med bil. Så att vi är hemma hos mig i min nya lägenhet. Och jag säger, om den här videon får 10 000 likes, då kanske jag gör så. House tour. Jag har verkligen flyttat in i min drömlägenhet. Jag är så jävla lycklig. Jag vill aldrig gå hemifrån. Alltså jag mår dåligt när jag går hemifrån, för jag har det så bra här. Jag trivs som fan. Så likea videon. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Vi ska reagera på TikTok för att det tycker jag är väldigt kul. Innan dagens video fortsätter vill jag bara säga att den är i samarbete med Lunar. Och i slutet av det här segmentet kommer vi ha den fetaste giveawayen jag typ någonsin har haft. Som många av er vet, om ni till exempel har sett min profilbild på Instagram, så har jag hittat ett litet intresse för investeringar och framförallt inom krypto. Och i början så var det väldigt svårt, jag visste inte vem ska man prata med, hur gör man, varför gör man det, vem pratar man med, hur går man tillväga. Det var mycket som var svårt i början, jag visste inte riktigt vart jag var på väg. Men nu har jag hittat Lunar som har en sjukt smidig handelsplattform för kryptovalutor. Kolla här! Och då kanske ni undrar, Anis, vad är det som är så bra med Lunar? Och svaret är väldigt enkelt. Det är att det är väldigt enkelt. Här behöver man inte skapa en plånbok eller en nyckel till plånboken som det är på många andra plattformar. Utan här behöver du bara Lunar-appen och ditt bank-ID. Det är så himla enkelt, till och med för någon som är lite färg. Och man kan läsa på om olika kryptovalutor och handla genom att swipa. Då kanske ni undrar, Anis, måste man byta bank för det här? Och svaret är nej, det behöver man inte. Du har Lunar bredvid din vanliga bank. Så jag har tillsammans med Lunar tagit fram en av de fetaste giveawaysen jag någonsin har gjort. Vi kommer lotta ut 2 biljetter till New York! Ni hörde rätt, Sverige! Till New York! Jag och Berra var precis där, det var helt otroligt. Och nu kan ni få uppleva samma otroligt upplevelse. Gå in på länken i beskrivningen, ladda ner Lunar och var med och tävla. Och nu fortsätter videon. Och tack Lunar för att ni sponsrar dagens video. Ajalla. Så, ja, ni hörde rätt. Ni kan få chansen att åka till New York. Tack så mycket Lunar. Otrolig giveaway det här. Jag är skithajad på det här. Men vi ska reagera på TikTok idag. Jag har bett Islander ta fram lite TikToks. Och jag har också specifikt bett han ta fram några som rappar också. För det är kul att reagera när folk rappar. Jag tycker det är intressant. Så vi trycker play och vi kollar vart vi hamnar. Ajalla. Varför slösa på allas tid, bara ge mig bokalen. Hey. Vi kan skippa finalen, för vinsten var min bror så fort jag kom in i lokalen. Jag är ingen rappare, mer som en lärare, sitt ner och tysta i salen. Jag har sett alla TikTok-bidragen och jag lyssnar hellre på instrumental. Fet. Den här killen vet jag vem det är, han heter Gustav Fasa. Han var med på så här battles back in the days. Han var tung alltså, riktigt tung. Shoutout till han, vi går vidare. My view of a strong woman is a woman who... Den här jävla shunon, han har bott på min For You-page hur länge som helst. Och han, alltså, han är så jävla toxic. Vi kollar på... My view of a strong woman is a woman who does whatever she has to do to raise her family and take care of her kids and is a good wife. That's a strong woman. And I say that and it makes me sound sexist and everyone's offended. But to me, that is a woman who's far more worthy of respect than some woman who's got a law degree and whatever, is 39, childless, sitting at home depressed, eating chocolate ice cream, sitting on Twitter with a blue check mark, talking shit. Like, yep. Who's really the woman who's achieved something with her life? My view of a... Alltså grejen med den här snubben, han är så jävla toxic och har så konstiga takes på saker. Och det finns ett problem med det här. För att jag läste lite, jag har sett han 100 gånger på min jävla TikTok. Och när jag går in på kommentarerna, då är det folk som håller med honom. Det är liksom, han har ju tagit sig an det enklaste sättet att få uppmärksamhet på. Det är att säga väldigt absurda saker. Och det är så lite läskigt att folk säger, håller med honom. När han så här...
Ja, om du får en hjärtattack så är du en tönt. Man bara, bro, what the fuck. Men vad tycker ni om Andrew Tate? Han är typ så här, han är typ så här åkt fast för så här människosmuggling och grejer typ. Alltså han är superläskig och kriminell typ. Men han också så här har onlinekurser. Jättekonstigt. Men vad tycker ni om Andrew Tate? Kommentera där nere. Vi går vidare. I see the crystal raindrops fall in the beauty of it all. Oh! When the sun comes shining through. Ah! Det här är hon som sjöng den här Talking to the Moon. Jag reagerade på henne förut, hon är helt sjuk. To make those rainbows in my mind. When I think of you sometime. And I wanna spend some time with you. Hon har sån kontroll på sin lös. Hey. We can make if we try, just the two of us, just the two of us. Hon är otrolig, hon är helt sjuk. Jag fattar inte hur hon inte är typ en av världens största artister. Shout out till, hon heter Cameron Good. Very good. This is crazy. Nej, det här är inte bra. Men hur ska han komma ner? Ja, det är en kran, det kommer hissa ner honom. Nej! Oh! Vilken sjuk jävel. Let's go. Alltså hur kan inte han ha brutit nacken än? Jag fattar inte. Att röka en gås. Ja, då pratar jag inte om den traditionella måltiden, utan om dödsdrogen marijuana. Att jag pratar om dödsdrogen marijuana. Gud. Jag älskar TikTok. Det är så jävla mycket skumt här. Du tog en... Vad står det här? Anna skickade en barnförbjuden bild till Gunilla. En liten checkbild tillsammans med Puma Swede. Och skickade det till Gunilla. Vad var tanken där? Bus. Var det ett bra bus då? Ja, jag tyckte att det var roligt bus. Det var ett spontan bus från min sida. Det var inte så här, nu ska jag vara elak. Och... Det var ett spontan bus bara. Jag tycker inte att det är något trevligt bus, utan jag tycker att det är på exakt samma nivå som avskum håller på med. Alltså. Jag älskar Gunilla Persson. Det är Knemo, det finns bara en. Gunilla Persson. Det är avskum. Avskummet. Alltså det hon säger, hon menar det när hon säger det. Teckningar, så här otäck jädra grovporr. Okej. Vad är grovporr? Ja, det är väl att man ser samlagsställningar och så vidare på tv. Det är väl äckligt. Ja, det är alltså, det. Gunilla Persson, hon lever i en annan värld än oss alla. Och jag älskar henne för det. Hon är så jävla rolig. Inte en rikt... Man trött på att vara människa är nu hund. Det är hund du ser. Det är japanen Toko-san som poserar i sin kollikostym. Toko betalade nästan 150 000 kronor till ett företag för att få dem... My guy har tappat det helt. Han bara, fuck det här, jag ska bli en hund. ...om att sy upp hunddräkten i naturlig storlek. I april startade han en YouTube-kanal där han dokumenterar sitt liv som hund. Sedan Men vadå, går han och pissar och så? Markerar revir i parken? Nej, Knemo. ...den har hans hundvideos fått över 600 000 tittningar. I ett inlägg på Twitter... Vem säger tittningar? ...tackar han företaget som sydde upp hunddräkten och skriver att han har uppfyllt sin dröm om att bli ett djur. Alltså det, en är inte den sista idioten född. Det ska gudarna veta. Han la 155 lax på sin hundkostym. Då har det brunnit färdigt. Okej, alla hatar Bell. Min vers på Bonaco. Jag vet inte om du missförstått. Nej. Eller vilken typ av snedfylla du har fått. Jag är inte din vän, kalla inte mig bro. Jag ska inte mer hem, jag är inte din hår. Står och flexar din Avanza. Dricker bara viner som är franska. Fråga ska vi dansa. Sorry men jag fattar inte dansa. Hey! Jag har aldrig varit i Köpenhamn. Men gjorde industrin till mitt Legoland. Gjorde... Hey, bars, tänk, bars. Alltså, lyssna på vad hon säger. Vänta. Vad är det här för mig? Jag har aldrig varit i Köpenhamn. Gjorde industrin till mitt Legoland. Legoland ligger i Danmark. Gjorde Tivoli med min konkurrens. Tivoli ligger också i Köpenhamn. Barn! Shout out till the Bell. Alla hatar Bell. Jag hatar inte Bell. Bell har bars. Fan vad tung hon var. Vi går vidare. Ja, jag kanske är ett emo. Och vad ska du göra åt saken?
Jag ska ringa din pappa, mannen. Jag kommer ringa när han kommer slå sönder dig. Ja, jag kan... Vänta, jag måste kolla. Vars är ett emo? Och vad ska du göra åt saken? Jag ska ringa din pappa, mannen. Jag kommer ringa när han kommer slå sönder dig. Jag kommer ringa din pappa. Varför är det här så kul? Jag har ingen aning om varför det här är så kul. Det kanske är för att jag är jättebakis, men helvete vad roligt det var. Jag kommer ringa din pappa, mannen. TikTok, jag älskar TikTok. Det är en otrolig app. What do you reckon is the amount of people that you've had sex with? Right, okay, so me and Rebecca, we were thinking it's going to be at least 5,000 a year. How old are you now? 5,000 to 10,000. I'm 33. Men vadå, har hon haft sex med 5,000 till 10,000 killar per år? Per, vänta, jag måste göra snabb kalkyl här. 5,000, vi säger att hon ligger med 5,000 per år. Vad är det, hur många dagar är det på ett år? 365. Det är 13,6 killar om dagen. Är hon atlet eller vad är frågan om? You were doing multiple a day then. Yes. Multiple, du gjorde mer än ett dussin. Oh yeah, because I was seeing at least sometimes like 10 to 20 clients a day. Rebecca actually says she reckon it was 10,000 a year. Take it to 5,000 to 8,000. If that sounds about right. Yeah. If you're saying that, then that means you've slept with around 80,000 people. That sounds about right. Va? Det kan, är det fysiskt möjligt det här? Hon har alltså haft sex med 80,000 pers. Tänk dig att du går på dejt med en tjej. Eller du säger, du har träffat en tjej, du börjar bli kär. Och så ställer man den frågan så här, men hur många har du dejt med då? Och man bara, alltså, 17. Vad har du då? Alltså typ 80,000! The fuck? Okej, Bell. Ja, det är hon igen. Okej, hur ska du bli med? Jalla. Jag har köpt ett helt Circle K, hey. Så mycket som ni har gassat mig. Tog din flickvän in bakom kassan, kassa killar får passa sig. Tog din flickvän bakom kassan, kassa killar får passa sig. Bars! Varför du blivit så här, men börjar tro att jag är gjord av bensin. För så pass mycket som grabbarna brinner i mer än jag sett i hela mitt liv. Hur har ni råd? Lite priset går i taket i år. Och ni bara häller och häller på någon i hippen när ni kollar for you igår. Jag har nog aldrig sett så många grabbar med mammor som borde ta i telefon. Och jag har nog aldrig sett så många grabbar vars pappor borde assa på sig kondom. Alla kan gå hem, är kul att ni kom. Alla kan gå dit, alla kan gå dit. Näck nu emo. Vänta. Sista här. Jag har nog aldrig sett så många grabbar med mammor som borde ta i telefon. Och jag har nog aldrig sett så många grabbar vars pappor borde assa på sig kondom. Hej då, tack för att ni kom. Vem fan är det som Bell? Det här var det sjukaste jag har hört. I am sitting in the morning at the diner on the corner. I am waiting at the counter for the man to pour the coffee. And he feels it only halfway. And before I even argue, he is looking out the window at somebody coming in. Fan, vilken härlig kille. Det är en härlig kille. Varför börjar jag prata dalmål? Vilken härlig kille, vad roligt. What is your wisdom for us today? Well, I met an incredible lady right there on the beach in Oceanside. And I let her get away. And then I went up to Spokane to see her. And I realized that I'm only half of me without her. My piece of advice to you is when you find your soulmate, find someone you can laugh with, cry with. Someone who just loves you unconditionally, never let her go. Never take her for granted and just embrace that God blessed you to put someone in your life. Abba, vad fint. Fakta är, jag ska ringa mitt ex. Hejdå. Prank. Jag skojar, jag ska inte ringa mitt ex. Men det var fint. Jag blev glad. Och jag blev lite, jag ville bli kär igen och se det här. Och det är ju inte en TikTok-video om vi inte reagerar och tittar på lite Pontus Rasmusson och ser vad han har för sig. Vibar i limousin. Varför känns det som att han tar studenten? Men han är redan, han är gammal väl? Han är typ 23. Guys, jag sitter just nu i limousin och det finns en ny YouTube-video ute. Så kolla in den nu. Guys. Han är verkligen ett med sina föräldrar. Det känns som att han alltid är med sina föräldrar. Vart han än går. Snyggt! Ryan har en bra hårdag idag. Men det har ju Ryan alla dagar. Vad ser du för, mannen? Snyggt! Vad gör han?
When marimba rhythms start to play. Nej, nu stänger vi av. Aldrig mer. Det är där någonstans vi... Det är där någonstans som kommer att avrunda dagens video. Jag hoppas du tyckte det var kul, jag hoppas du tyckte det var intressant. Prenumerera på kanalen om du inte har. Nästa vecka söndag är vi tillbaka med Bära på nytt podcastavsnitt imorgon, gå in och kolla på det. Tack så mycket Lunar för att du sponsrade dagens video. Kom ihåg att kolla in våran giveaway där. Vi lottar ut 2 flygbiljetter till New York. Och tack för all kärlek, tack för all support. Och vi ses, när vi ses. Motherfuckers, hej hej hej. Hej då.